Tja, välkommen till Hjalbys kök, Sven här. Idag blir det köttfärslimpa med kokt potatis och gräddsås till middag. Man behöver då ströbröd, salt och peppar, ungefär 1 deciliter mjölkknappar, ett par matskedar kallfond, typ 2. Och 2 ägg. Och här har jag då 1 kilo malet blandfärs. Blanda samman smeten ordentligt så allting fördelar sig jämnt och låt stå en liten stund. En smord ugnssäker form. Ta i lite ströbröd i den, lite otippat, men det är mest för att det inte ska fastna på kanter och så. Färssmeten ska då ner i formen. Ja, som en limpa ungefär. Så det är bara att fördela jämnt. Köttfärserna i formen. Ja, då ska köttfärslimpan in i ugnen i cirka en halvtimme. Kanske tar lite längre tid tills den är klar. Man ser ju det. Man får testa med en sticka då, en termometer och se som temperaturen är ungefär 70 grader på insidan. Men under tiden köttfärslimpan går i ugnen så ska då koka potatisen när jag skalat. Jag ska göra gräddsås. Jag sätter 40 minuter. Jag ska göra gräddsås medan köttfärslimpan går i ugnen, potatisen blir kokt. Hetta på en platta och här har vi då lika stora delar vispgrädde som standardmjölk. Fyra deciliter grädde och 4 deciliter standardmjölk. Jag börjar med att hälla i då fond. Här är ju då kallfond. Det är lite vegetabilisk fond. Jag kommer då i beskrivningen ner till skriva exakt vad jag har tagit i här i fondväg. Lite oxfond är det också. Ett par matskedar totalt. Kinesisk soja. Ungefär 2 matskedar. Det är sältan och färgen. Lite vitpeppar. För såsen kommer upp i kok. Sen ska jag reda med redning, maizena här. Brun redning.
och smaka av. I med lite redning, ett par matskedar. Så man får önskad tjocklek på såsen. Smaka av lite. Lite mer soja. Och lite mer redning. Ungefär 3 matskedar redning, kanske 4 är det. Allting är efter tycke och smak. Hur mycket redning man vill i och hur tjock såsen ska vara. Vad är lagom är svårt att avgöra i bild. Och vill man ha då såsen lite mörkare i färg så kan man använda sån här sojakolorit. Det är absolut noll smak på den. Jag tror jag känner mig rätt nöjd med såsen. Eventuellt kanske lite lingon i också, eftersom man ska ha lingon till maten. En tesked av vinbärsgelé i såsen. Så låter vi den gå runt där. Det kommer lyfta smakerna. Så det här blir den godaste gräddsåsen. Så då låter vi såsen stå här på lägsta temperaturen på plattan tills det andra är klar. Köttfärslimpan och potatisen. Ja, då var middagen klar. Låt mig presentera då köttfärslimpa. Och den hemmagjorda gräddsåsen, den godaste. Så, låt mig presentera här. På tallriken har jag hemmagjord köttfärslimpa, kokt potatis och gräddsås.